mensen zoeken hier ook. Als ik van groen dat fijn. Het is nu dit meer aan de Afrikaanse kant die adoptief verder. Ik kan alles een adoptief barn, niet ik. De söker för det och blir godkända till och med kors i taket, vilket i princip är omöjligt. Men det är lugnt, de hade väldigt, väldigt bra inkomster, det var lugnt, de hade rätt frisyr och allt det. Ja visst, de får ett adoptivbarn efter 3 års stående banande. Och de är så glada, de är så lyckliga. Vad händer då? Ja, hon blir på smällen. Till slut så nappar det plötsligt, när blockeringen har släppts. Så de får sitt lilla kärleksbarn. Och vad händer då med det här adoptivbarnet? Det kan ni fråga Jackie Arklöv om, till exempel. Lasse, Lasse liten, han tog en promenad. Hittade en färdig lapp och då blev han glad. Sen gick han till polisen, han säger ni såklart. Tror ni det så tror ni fel, för Lasse han var smart. Lasse, Lasse liten, han resonerade som så. Det där med hittelön och sånt, det går jag inte på. Jag skulle få en femman på sin höjd, inte sant. Jag tror om det så tror de fel, det här är min slott. Yeah.
känns som åt helvetet värd. Lasse, Lasse, liten, och Herren står dig vid. Men Lasse hör ingenting. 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 Lasse hör Och det säger vi inte för att ställa oss in, utan det säger vi varje gång.